du nere, då drar du ur den fina mellan här. Och sen kopplar du moskan. Om du ska bränsa, då tar du lite den här handen. Så. Och så bräst det så här med benen. Wet. Se på mig. Så. Wet. Och sen lutar du bakåt. Okej. Okay. Så att du hänger i selen. Gott. Du kan stå still nu. Så lutar du bakåt. Lutar du bakåt. Det är verkligen skönt. Det är jättebra. Ja. Det är verkligen så. Alltså. Ja, gott. Nu kan du börja gå. Tror du lige vokset 10 cm mer her? Det är bakåt. Det ser du, Liv? Jag har det här, så det är ingen fara. Ja, det blir spännande. Ja. Gott, Björn. Och så hela foten så du måste luta dig bakåt. Du ska lite längre eller ända bakåt. Bjarke, bagud. Så kommer med hela foten i berget så. Okay. Jeg vil mærke, når du er på ferie, så kan du mærke den hårdt fra den længere. Ja, lidt længere ned. Lidt længere ned. Mere vandret. Ja, godt. Godt. Flot.